startar bilen släppfältet. De är iväg i det första loppet för kvällen. Galopp för 4 Felix Sam till ledningen nummer 5 Stole the Show. Där bakom följer nummer 2 Isabel Boko. Sedan på innerspår har vi nummer 3 Speedy Tilly, 4 på invändigt och nummer 1 Maggie Cash. Sedan följer 6 Zambia Mail som femte häst, lucka till startgaloperande 4 Felix Sam. Ur den första svängen på väg upp till första 500 med nummer 5 Stole the Show i ledningen. Där bakom följer 2 Isabel Boko i rygg på ledaren, 3 invändigt 3 Speedy Tilly, 500 meter på 20,5. Som fjärde har vi nummer 1 Maggie Cash, där bakom 6 Zambia Mail också ansluter nummer 4 Felix Sam. Samtliga 6 tvååringar uppradade på ett led. Vi har drygt 1400 meter kvar till mål. Då går nummer 1 Maggie Cash ut först i andra spår. Kommer upp snett utvändigt om ledande 5 Stole the Show. I rygg på ledaren. Där följer nummer 2 Isabel Boko och andra utvändigt för 6 Zambia Mail. Fram i tredje utvändigt nummer 4 Felix Sam. Upp mot 1000 meters passeringen med nummer 5 Stole the Show i ledningen som varvar på 21,2. Går strax ut på slutrundan med ett Maggie Cash snett utvändigt rygg på ledaren 2 Isabel Boko och andra utvändigt 6 Zambia Mail. Tredje invändigt 3 Speedy Tilly. Tredje utvändigt 4 Felix Sam. Så ser det ut när vi ska ut på den sista bortre långsidan. Drygt 800 meter kvar till mål. Ett längdens ledning där framme för Johnny Takter och nummer 5 Stole the Show. Galopp åter i kön för nummer 4 Felix Sam. Nummer 5 Stole the Show i ledningen upp mot 1500 har ett Maggie Cash på utsidan. 1500 meter kilometer tid 19,6. Andra utvändigt för 6 Zambia Mail i rygg på ledaren 2 Isabel Boko och sist i fältet 3 Speedy Tilly. De är i slutsvängen drygt 400 meter ifrån mål. Det är knappa längdens ledning där framme för nummer 5 Stole the Show med ett Maggie Cash på utsidan. Där bakom följer 2 Isabel Boko och 6 Zambia Mail. Strax för upplopp. Där framme leder nummer 5 Stole the Show. 1 Maggie Cash i närkamp i andra spår här med 200 meter kvar. Men det är 5 Stole the Show som leder i tredje spår, attackerar 6 Zambia Mail. Drygt 100 meter kvar. Nummer 5 Stole the Show i ledningen. Jagas av 6 Zambia Mail längre ut. 5 Stole the Show eller 6 Zambia Mail. 5 Stole the Show. Resultatlopp 1 är av byggloppet tvåringslopp. Här segrade nummer 5 Stole the Show, Johnny Takter. Två nummer 6 Zambia Mail, Wilhelm Pall. Ordningsföljd 5-6. Segrande Stole the Show är uppfödd av Per-Une Pollestad och Ordin Larsen. Ägd av Stud Racing i Halmstad, kommanditbolag. Tränad av Marcus Lindgren och körd av Johnny Takter. Välsar kretsen kring kvällens första segrare Stole the Show. Hjärtligt välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Prisutdelare från RA Bygg är Nina och Thomas Samuelsson. Ner till vinnarcirkeln, varsågoda. Norsk kväll är Stole the Show. Vi vinner tillsammans med Johnny Takter, Marcus Lindgren.
har ju jättefint år, speciellt för er tvååringarna. Jag presenterar en vinnare. Hur var resan? Det var en trevlig häst faktiskt. Han var cooling. Hur känner man när man kör en häst för första gången just att den är två år? Är någonting man tänker lite annorlunda eller lite extra på då? Ja, det är faktiskt lite. De är ju inte så rutinerade egentligen. Det kan man hitta på. Rätt plötsligt så kan de bli rädda för någonting. Så att det gäller att vara vaken på dem. Men då tycker jag att det är inget, de är under inskolning. En treåring har ju typ ett år längre tid varit i vagn så ofta, så att det kan hända lite, så det gäller att vaka lite på dem. Han var en liten käck kamrat som hade mycket krafter så där, som kan hitta på dem. Lite som man gjorde i värmen lite, han var lite rädd för att skugga där, så att ja, han var med de fin hästar, var relaxed och bra inställning. Och vilket fint samarbete du och Marcus Lindgren har haft, speciellt under hösten med tvååringar. Ja, jag tycker han gör det bra. Marcus gör det bra med hästarna. Jag har kört dem och varit i kanonskick, så att det har gått bra. Grattis. Tack så då. Jonny, tack, det säger det. Och vi har... Hallå. Tjena på dig. Är du med på den här? Jajamän. Jag pratar ju som du känner dig, men du får gärna presentera dig. Jag äger Gruvburg Light AB. Och äger mycket travhästar. Jajamän. Hur kom du i kontakt med den här hästen? För det ser ut som den är köpt till stallet. Marcus såg den sist när han startade och tyckte han att det var en så fin häst, så att han ringde mig och ville att vi skulle köpa den. Så. Var du svårövertalad? Ja, jag hade sagt att jag inte skulle köpa mer häst i år, men man hann övertala mig. Hur var känslan att titta på honom under loppet då? Ja, var fint faktiskt. Det är en fin häst. Så att Marcus sa att han har kört honom hemma med Majsranner och han tycker att han är minst lika bra häst, så att det ska bli spännande att följa. Det förstår jag. Stort grattis. Tack så mycket. Ägaren alltså till Stole the Show som vinner dagens första race tillsammans med Jonny Trakter. Och vi har ju Fränarbils lärlings- och ungdomsfinal här idag, och på sidan 9 på programmet så har ni en tabell ni kan fylla i om ni känner för det. Här kommer kvällens första segreflering i RA Byggloppet, tvåringslopp nummer 5, Stole the Show. Ägd av Stud Racing Halmstad KB, tränad av Marcus Lindgren, körd av Jonny Trakter.